Ja. Vi ska bara se så att det går igång också. Vad sa du, Peter? Alltså det håller hela vägen. Ja. Vi får se. Vill du vrida upp din gain på din mick lite kanske? Ja. Vi ska bara se så att så. Det går igång också. Vad sa du, Peter? Bättre? Alltså det håller hela vägen. Ja. Vi får se. Vill du vrida upp din gain? Yes. Nu ska jag bara komma ihåg och stänga av. Just det, gainen bara, inte volymen. Sorry, jag vred på fel knapp. Ja, just det, du är volymen, blir ju högt för dig. Precis. Jag tror fan att... ja. Nu har jag lite mer gain. Jävlar, det här är avancerad skit. Yeah! Double team här. Supreme. Yes. Nu kommer nästa steg. Att matcha ljudnivåerna. Hur låter vi, kan vi ju fråga folk. Låta som vanligt, men de kan ju kolla om jag låter konstigt eftersom jag går via Skype in i din dator. Eller hur? Eller om du låter väldigt lite typ. Lite eller mycket, precis. Ja, jag sänker ljudet här i alla fall i spelet så. Folk får ju snacka sen. Oj, jävlar. Säga sen vad de hör och så. Precis. Nu har jag en bra ljudnivå mellan dig och mig. Sen ska vi se om vi kan få en bra ljudnivå mellan mig och spelet. Och sen ska vi se om vi kan få en bra ljudnivå mellan dig och spelet. Och mellan dig och mig och spelet. Det blir nog bra. Det låter bra, säger Pajlen. Gött. Det är det enda som kommer vara bra med den här streamen. För nu kommer vi få stryk. Japp. Jag twittrar. Sådär. Ska skriva i... på en fina Discord-kanal. Mm-hmm. Sådär. Jag ska titta i förhandsvisningen. Sådär. Står att Peters bild har hängt sig. Jaha. Det kanske har med mig att göra. Jag tycker att du ser bra ut här. Men vad konstigt att du är hängd på streamen. Det var, ja, nu dök det upp igen. Jag rör ju på mig. Men vi får väl, det får väl hålla sig. Ja. Nu börjar du röra dig igen. Men jag vet inte om det är så att den, han rör ju på sig. Den slutar när fönstret, alltså när jag fullscreenar spelet. Aha. Eventuellt. Kan jag lösa det på något sätt? Det här är alltså live troubleshooting. Precis. Mina vänner. Kan man... Vi har aldrig testat en sån här level of technology tidigare. Nu är du liksom stilla igen. Ja. Nu gjorde jag någonting. Benchmark vill jag inte göra. Varför? Vad hände? Fan också. Sluta. Bort. Quit to main menu. Så, jag vet inte varför jag fick se benchmark. Men, varför? Kan man göra borderless, om vi gör borderless window. Quid fatta min Fingal Olsson-referens där. Va? Quid fatta min Fingal Olsson-referens. Jaha. Martin Ljung-sketch. Det fattar typ inte jag. Nu rör du dig igen. Jag tror att det kan... Ja. Att det är någon slags lag bara då. Jag vet inte. Nu fick jag upp dig i ett fönster bara. Nej, men det var nog att jag hade fullscreen istället för borderless window. Aha. Tror jag. Så då capturade han bara... Ja, det fönstret så att säga. Jag vet inte om chatten syns som det ska. Jo, men det gör den nog. Men det ser också konstigt ut. Nu måste vi se om vi kan lösa det. Så. Live configuration. Så. De får se mod. Det kom upp så här. Vill du godkänna det här meddelandet? Det ser skumt ut. Typ. Så det dök upp i... Rimligt. Ja. Okej. Okay. Fan, ska vi spela lite, Peter? Det ska vi. Ska jag bjuda in dig? Det kan du göra. Jag vet inte hur man gör.
Hur fan gör man det? Jag har gjort det här förr. Social group. Ja. Invite to group. Så. Yes. Ja, invite. Måste jag skift F2 här nu för att acceptera. Det här är logiskt. Så. Team. Det stör mig också något grymt på... Jag måste göra en sak till. Mm. Måste ha upp OBS. Hjälp. OBS. Game Capture. Filters. Gamma. Så där. Av någon anledning, så det är någonting som gör att det som jag petar ut är så himla ljust. Det var asmörkt förrän jag spelade Dark Souls, så det gjorde jag, då gjorde upp gamman på liksom själva Game Capture-fönstret. Och nu har jag dratt ner den igen för att det var så jävla ljust i det här spelet. Vet okay. inte. Vi ska spela For Honor, Peter. Jajamän. Vad ska vi spela? Jag tycker vi kör alltså, vad heter det? Dominion. Ja, Dominion. Tycker jag med. Jag ska bara hälla upp min äppeljuice här. Ja, jag hällde upp en äppeljuice med en sur äppeljuice med rabarbersmak här nu, ska vi se. Jävlar vad gott. Jag vill också ha sur äppeljuice med rabarbersmak. Så. Ja, vad spännande. Okej. Okay. Ganska lite jag hade folle istället. Nu ser vi ju alltså min skärm då. Ja. Blir det ju. Vi ska spela player versus player, Peter. Nej. Nej. Eller jo, men det är klart vi ska. Ja, det är det. Vi kommer åka på så mycket stryk. Men vi har, här känns det i alla fall lite bättre att man har några andra att skylla på. Ja. Kan vi hamna i olika lag? Det är frågan. Jag vet inte. Nej, det kan vi inte göra. Vi är samma. Det vore jättekonstigt. Group. Det vore jättekonstigt, ja. Mm. Så. Hej allihopa som tittar. Hej, hej. Kul att ni är här. Ja. Kul att vi är här. Kul att vi testar nya grejer. Ja. Dubbel stream. Det här är så många. Det är så många... Alltså det ser kanske enkelt ut på skärmen, men det är så många inställningar i OBS som spelar in här, så det är helt makalöst verkligen. Ja, det är minst 5 olika saker som ska in. Så, jag måste logga in på rätt konto på Twitch också. På matchmaking, alltså för fan. Ja, fan vad den tar tid ibland. Servrarna är inte toppen i det här. High Activity ljuger om där nere också. Ja, eller hur? High Activity och Very High Activity. Man bara, nej. Nej. Jag ska ta av mig tröjan, det är jättevarmt. Ta av dig. Okej, okay, det ser bra ut och verkar fungera bra, så vi gjorde det bra, säger Christian. Vad bra. Nu kanske du sa massa saker, men jag hörde inget. Det är okej. Alltså, får vi spela eller? Ja, jag hoppas det. Gött att den söker på all regions, all skill levels. Tack för det. Leader has found the game session. Yeah. Leader. Oh boy. Oh boy. Så. Kör du Valkyrie? Jag kör Shugoki. Jag ska köra Valkyrie. Ni ser, jag har blivit level 2 med 3 karaktärer och sen är level 12 med Valkyrie. Jag har inte spelat någonting annat typ. Bam. Jag har en level 10,5 Shugoki. 10,5? Okej. Okay. Ja, det är viktigt. Yep. Det är så halv åldern annat tills man var 10-11 eller någonstans. Nej, kanske inte så länge. Ja. Vad får vi möta med folk här då? Jävla 3 samurajer och en sån där viking. Nu får vi se också. Nu får folk hojta i chatten om det är helt åt helvete med ljudmixen. Så får jag höja och sänka och sådär i spelet. Precis, viktigt. Swedish Trooper ger oss lite komplimanger också över våran att vi kör mycket video och streamorienterat senaste månaderna. Det är jävligt roligt. Det är svinkul att hålla på. Ja, jag liksom underlättar ju att man får att man skaffat en bra PC, som sagt. Ja, det gör det ju. Väldans mycket. Nu ska vi se. Oh, shit. Fan, hur ska det här gå?
Den känns lite laggigt på min dator. Kanske i och för sig för att jag kör in 80 fönster och streamar ut och har mig. Ja, det känns så här, det är så här, vet, konsol. Nej, konsol frame rate på min mitt spel just nu. Back break ut tar nästan den här. Ja, ah, fuck. Execution. Vi ska se. Nej. Trams. Kom hit. Titta, är det en Orochi som springer sällan? Ja, eller hur? Fan, ja, kuta. Varför gör de det? Och abusa stegar. Ja, jag har aldrig att jag följer med upp på stegar alltså. Eller ner för en delen. Kan han ha fet glömma. Jag gillar inte att det lägger på min datter. Ja, vi har se. Ja. Ja, det är lite tråkigt att det är i sån P2P. Alltså, det är inte dedikerade server i det här spelet. Ja. Det är trist. Åh, oh, jävlar vad du ska komma kutan där. Fan, du är så stor, Peter, så du står i vägen för mig. Ja, visst. kom hit! Fuck. Ja. Det är lite tråkigt att folk kutar så mycket i det här spelet. Måste jag säga. Nu är vi helt... Vi har ju våran zon här i alla fall. Aj, Shukoki. Nej, men... Ja. Fan vad folk är bra på att använda... miljöerna. Alltså bara för att typ, alltså, de står och väntar på att göra dropkills och grejer. Och sen så hoppar i stegar och grejer. Det är... Jag tror att Favorite Player har verkligen ett helt annat typ av metagame som jag inte upplevt överhuvudtaget. Ja, alltså folk har ju redan plockat isär det här spelet liksom. Shit vad vi inte har en chans nu. Jag fick en final execution nyss. Ja, men vi ler. Ja, nu i och för sig fick vi en poäng. Quid skriver att det ser ganska trist ut, bara mörsa, men har förstått att det ligger ett djup bakom. Ja, det ser kanske ut som att man bara mörsar när jag som spelar, för att jag bara mörsar. Det är lite mer finess om man är lite bättre. Ja, precis. Jo, visst, det finns mycket finess i det om man vill. Men just i närstriderna och sådär, om man är, så är det ju... Oh, jävlar, sorry. I princip ett fighting-spel är det ju. Ja. Let's get these fuckers. Jävlar, de är tre. Shit, de är tre. Vi tar dem. Ah! Jag missade. Ah! Mm! Skräll att Shugoki använder era guard break. Nej, jag fuck. Det här var lite svårt. Lite. Jävlar. Det är en jävla AFK det här. Nej, okej, vi har bara spanat samtidigt varje gång. Uh-huh. Jag trodde att han stod där bara. Det var att vi dör så jävla mycket hela tiden. Ja. Men fan. Ja, det här är... Jag kan se om jag kan plocka C här då. Nej, här var ju folk såklart. Bla! Jag kommer tillbaka upp till sen. Pa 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 pa. You capture zone A. Snyggt. Got him. Så, nu har vi alla zoner där. Plötsligt. Blar! Jaha du, trodde du va? Jävlar vad han var snabb på att studsa upp. Charge honom. Ja, han sticker. Jag jagar honom även. Det är ståkigt att folk springer så mycket i det här spelet. Vet han om att jag är bakom honom fortfarande? Vad ser de för nöje att springa runt så här? Jag vet inte. Min max av vinna liksom. Det är tydligen skitviktigt. Ja. Nu är det två stycken... Ja, tack. Du fick honom i bakhuvudet. Ja, det här var inte lätt. Folk får gärna berätta vad de tycker om ljudnivåerna, om de är okej. Okay. Om vi hörs båda två och om spelet också hörs lite. Sitter jag. Jag är bara level 2, tror jag. Jag typ levelar aldrig. Nej, man måste döda creeps ganska mycket. Ja, det gör jag ibland liksom, men nu... Ah! Fucking viking! Helvete! Ah, men nej, inte en till.
Varför är det alltid två mot mig? Känns det som. Jag är redan trött. Ja, vi har en jävla AFK här som bara står och hänger. Ah, shit. Ah, okej. Okay. Fuck team, bye. Schysst. Jag älskar människor som disconnectar när det går lite dåligt. Det var därför han AFK-ade, för då ersattes han med en bot. Ah, ja. Ljudbalansen var bra tydligen. Fan vad gett. Shit. Ja, ah, han var inte så bra. Nej. Det kokar lite grann. Ja, men fan. Man kan ju aldrig vara själv med någon här. Nu försvinner din röst lite för mig. Ja. Vad konstigt. Det är väl Skype då som kukar. Ja, Skype brukar hålla på. Ja, Skype är dåligt. Ja, nej, det här är ju svårt. Fuck team, bye. Ja, det var ju trevligt. Det är vi tre och botten Sir Chaos. Ja, Farnak dog ju direkt. Nu är du död, jalla! Så ja. Botten fick en jävel här också. Och jag återupplever. Fan, du dog. Var fan är du någonstans? Ja, dör hela tiden. Ge oss lite tips i chatten. Ja. Vad gör vi fel, typ, förutom att vara kassa? Men, nu sticker han, ja. Just nu får den revive. Gött. Jag tycker vi står oss rätt bra här på slutet. Det brukar gå ju mycket snabbare. Japp. Sådär, ja. Ska vi se. Där killen är död. Om inte han. Ja, såklart han fick ner mig där i hörlet. Så jag kan ju inte bli helad eller. Ja. Breaking. Det är bara botten kvar nu. Kom igen botten. Heja. You can do it. Vad är han? Där är han. Så. Nej. Och det gick inte så bra. Nej. Vi kör igen. Men jag tror att de, jag vet inte, om de typ har, att de hela tiden springer ihop. Kolla våra poäng mot deras liksom. Ja, jävlar. Jesus. Ja, det gjorde vi inte så bra. Jag fick loot ändå i alla fall. Man får loot och exp. Så blir liksom, man blir glad varje gång ändå. Ja, visst. Det är så här. Men jag vill fråga harva med att förlora och bara vinna. Ja, ja. XP ändå. Ja, du play War Assets. Så jag vet inte riktigt, War Assets, jag har inte fattat det. Jag bara, ja, okej, här. Ja, vad fan, vi kör väl då. Får vi möta samma folk igen då? Fan. Jag vet inte. Jo, jag tror det. Ska vi gå ut då? Open slot. Ska vi gå ut då? Ja, kan vi göra. Ja. Så. Vi testar igen. Medium activity har vi nu alltså. Hur gick det till? Nej, jag fattar inte. Det fan var fem dagar sedan jag spelade nu. Jag måste värma upp lite va? Ja, jag spelade lite i... Jag spelade lite i någon så här enstaka match igår bara när jag hade lite tid över. Åh, jävlar. Ja, det är svårt. Alltså... De har ju verkligen det här med greppen och sånt down. Ja. Alltså du blir nedkastad flera gånger och sådär. Sen så fort man står nära en kant då använder folk det hela tiden. Yep. Så att rent alltså typ alltså, att spela mot bottar är ju i princip, då känns det som att det är roligare. Men det känns som att banorna och typ hur spelet är byggt
så är det så lätt att abusa. Ja. Att spelet blir toxic fort som fan. Och inte alls lika kul när man spelar mot människor. Nej. Det är svårt att hitta sådana multiplayer-spel som är så pass bra att, att när människor får sina hjärnor in i spelet så att det inte blir sämre då liksom. Ja, precis. Titta, vi kom med någonstans. Och det är 7-8, det är fan 8 spelare. Det blir Valkyrie igen. Ja, det är helt svart skärm för mig. Det sa Nicky Thunder Join the Session. Jaha. Ja, det är tydligen... What the fuck, jag får tabba lite här, kolla. Ja, men det verkar som att folk kommer in lite då och då. Så här, join the session, join the session. Ja, men jag ser alltså ingenting. Nej, det är inte så bra. Player Father of Knives was able to join the session. Jaha. Ja, men det är helt svart för mig. Okej. Okay. Det var inte så bra. Alltså typ så här, jag kan inte ens få fram menyerna. Ja, ah, vad gött. Fint. Ja, jag kan inte ens hoppa ur spelet heller, så du får väl starta om spelet och så får jag spela får se om det här och få någon slags kanske om spelet hoppar igång får vi se vilken karaktär jag fick. Ja, kanske. Ja, precis, för nu kommer det ladda om. Du dök du upp helt plötsligt som Shugoki på min skärm. Men nu är laddningsskärmen liksom. Vi får se. Får det helt svart. Fortfarande helt svart. Okay. Ja. Toppen. Jag ser, det enda jag ser från spelet är muspekaren. Allt annat är helt svart. Kan man spela det här med mustangentbord? Kan man ju, men jag tror inte att det är någon jävla idé. Då släppte ju en hela For Honor-mus ju. Såg du den? Ja, jag såg den. Den är jätteful. Den ser ut som en sån här gammal Microsoft-mus från 90-talet. Ja, verkligen. Jag vet inte vad som händer. Nu skrek de For Honor. Alltså, har du ljud? Ja, alltså jag har ljud och allting. Du har bara en bild. Jag får... Vi ser, du är här. Ja, jag måste typ allt det fyra spelet. Ja, då får jag göra det. Nu är du en bot. Jävlar. Spleenzilla heter du som bot. Spleenzilla? Jep. Alright, nu jävlar. Nu är frågan, det är inte så att jag kan bjuda in dig mitt i ett game eller? Jag tror inte det. Nej, jag tror inte det heller. Jävla skumt att det blev helt svart. Jag har ju nyaste grafikdrivisen och allt. Ja. Ah! Fan, jag blev inputtad i en eld. Då är frågan, kan jag... Ja, jag kan bjuda in dig här. Vad händer då? Får du en invite nu? Det är som vanligt, det är såna jävla background-grejer. Så att nu är det mitt i cutscenes, kan jag trycka shift F2 för att acceptera. Det är 20 sekunder kvar. Av. Nu, notifications, acceptera. Så, aha. Jag hann med. Fan vad märkligt. Vi får se vad som händer om du kommer in liksom. För vi har ju jag är med i ditt team nu, men det verkar inte som att jag får. Nej, vi är ett fullt lag här. Kanske jag ska hoppa ut. Ska vi kan hoppa ut, så kan vi se om vi får, om man får någon någon penalty för att göra så. Ja. Swedish Trooper gör en shoutout också för att jag tipsade om Hardcore History. Ja, just det, jag såg det. Ah, jag blir ändå gängmördad här. Gängmördad. Det är en toppen podcast det. Jag har inte gett mig in på Hardcore History. De snackar ju ofta om den i... Ja, jag verkar inte få någon penalty för att disconnecta. Ah, ja. Snubben i första gamet stack ju bara sådär. Ja. Nu står det inte att nu står det inte att du är med. Själva fan. Invite to group. Jag kan också... man får liksom ingen invite i gamet, även om det finns social menus. Måste du skift F2 och acceptera. Så jävla märkligt. Rimligt. Så. Nu är vi i samma lag. Var är vi någonstans? Där, Dominion. Vi testar. Nu är det medium activity igen. Ja, high activity. Okej. Okay. Jo, just det. De snackar ju mycket om Hardcore History i historiepodden. Ja. Den är lyssnat på, men jag har inte vågat ge mig på Hardcore History igen. Det är lite långa avsnitt.
Det är sådana retroresan längd på dem. Jag hade sett 3 timmar typ för en liten grej. Så. Ja. Japp. Jaha. Medium activity. Det kanske skulle mått bra av lite dedikerade server i det här spelet. Ja. Det typ. Tror jag absolut. Det blir ju ofta så här. Jag antar att det innebär att de måste så här, hitta exakt rätt spelare vid rätt tidpunkt som också sitter och söker typ. Så här. Ja, precis. Men det blir ju krångligt. Det är ganska långa games också så där. Ja, de kan ju bli det. Så försöker de ju, de har ju något system här. Så Ubisoft historiskt har ju sån jävla pilliga jävla online-grejer. Alltid. Ja. Sällan bra lösningar. Så nu har de filtrerar först efter. Det står ju region, game mode, language. Titta, nu så. Player skill. Language? Varför ska de filtrera efter language? Nej. Fan. All chatt är ju, man trycker på knappar. Men det är typ av, ja men ryssarna vill bara prata ryska liksom. Ja. Vi kör Valkyrie igen. Jag får testa lite andra sen också så att folk... får se någonting annat. Precis. Waiting for other players. Bra username som gick med där. WNF Netflix. Jävlar, han skriver Ruspbekoka Bliad. Jag vet inte vad det betyder. Det är nog något fult. Ja, det är det nog. Pilen undrar hur det går. Jo då, vi åker på skitmycket stryk och sen så kraschar spelet. Och så sitter vi i kö för att komma med. Och så är alla skitdryga online och spelmåt också. Ja, men precis. En snubbe som var med i vårt lag, han bara stack för vi var för dåliga. Ja, och sen... Fuck team, quit. Fuck team, precis. Ja. Och så det här spelet mot andra människor handlar mycket mer om att glida ner för stegar, kasta ner för stup och ja. Vara feg. Om vi tröttnar på de här jävlarna kanske vi får spela med bottar ändå. Bottar. Eller byta till ett bra spel som Overwatch. Ett bra spel. Bra spel. Jag har hyllat det här spelet i skyarna också. Jag tycker det är svinkul mot bottar, men people have something left. Så det är ju typiskt så här, folk är bra på att förstöra spel liksom. Amen. Ett bra multiplayer för spel som ofta förstörs av dåliga människor. Ja. Typ. Vi får se, det här kanske går jättebra. Och heroes with more reputation gain better loot. Vänta du, viktig är reputation. Nej, renown är det man har i matcherna va? När man levelar. Mm. Ja, fan är reputation då? Det är, det är de vanliga levelarna. Typ. Ja. Jag tror det. Så ju högre level har desto bättre loot. Jag har fortfarande noll i reputation liksom. Jag har inte... Men jag riktigt... Ja. Spirstropen säger att det här spelet är som att gå på krogen i Stockholm. Först får man spö, sen åker man ut och sen får man stå i kö. Japp. Beror på vart man går förstås. Kö står man fan mycket i Stockholm alltså. Nu är vi 2-20-åki. How can we lose? Ah, fuck! Du kom springande där. Hade ner både fienden och mig. Snubben, nej det var inte han. Det är jag i den andra här. Han är... Man ser ingen skillnad på oss. Men... Nej, det är du som är... Oj, var det... Ja, det var där jag slog nu. Man gör ingen skada när man slår varandra, utan man bara så här staggrar varandra. Typ. Där har vi en jävel. Du är så körd. Uh-oh. Ah! Ja då. Fick honom. Fuck. This guy. Hoppsan, ingen stamina. Vad är det du som gjorde? Kubrick. Ja, jävlar. Ah, han sprang innan med. Rulla undan och fly. Be a chicken. Back break once again. Bara spammar den eller backbreaken och råkar så vinner man. Jävlar, jag har inte så mycket hälsa kvar. Jag ska bara springa någonstans och hämta lite hälsa. Jag springer och plockar punkt A här, den verkar tom. Om det inte kommer någon jävel nu är det klart. Åh, hej! Punkt A. Contested, fuck! Jag kommer. Vad är den då? Du. Betyder inte det att du ser på kartan, du ser en orangea. Ja,
Men jag ser fan. Men där inne. Åh. Är det en grej också att man står och så här tjuvhåller på punkter? Det är ju jävligt tråkigt i så fall. Åh! Jag kan så sticka mitt spjut i henne under tiden du har henne på ryggen. Fan vad nice. Nu dog jag ändå. Jag fixar dig. Ja, tack. Oj, du höll henne så på ryggen och jag bara stack mitt spjut i höften så. Snyggt. Fan vad nice. Jag gör ju typ ingen skada, men... jag är i alla fall bra på att harassa folk. Eller nu har de på att ta B här, så lika bra vi håller den. Ja. Ugh. Missa alla mina. Aj då. Ah! Fan, det var nice. Bra teamwork där. En lyfter och den andra bara sticker. Rar! Aj. Oh, jävlar. Aj. Sorry for club accident. Jag älskar att din Shugoki är ryss. Nej. Jag har inte så mycket hälsa kvar, men det gör ingenting. Contested. Va? Vart då? Ja, ah, de är två. Fan, ingen liv heller. Aj då. Jag tappade bort min styrspak. Blev du mördad? Oh shit. Let's shut up there. Okej. Okay. Jag tror att jag får... Jävlar, Swedish Trooper skriver att Hideo Kojima har en YouTube-show där han sitter och snackar film. Det har jag fan inte sett. Det borde man ju se. Jag gillar, nu när jag gillar Kojima så borde man ju se det. Ja, det blev jag ägd. You capture zone A. Nej då. Ja, jag har dött så mycket så... Oh, hej. Oj. Kan... kom, blir du revivad eller? Nej, du... De har en bot att vinna just nu. You lost zone A. Behöver hjälp vid... Ah, men skit! Nej, förlåt. Jag klarar inte av att döda botten. Behöver hjälp, ja. Ja, jag är död. För länge sedan. Vi är döda allihop. Vi är inte så bra på det här, Peter. Det gör ingenting. Ja, jag kommer! Aj då. Nu är de två mot mig. Aj! Men jag undrar, alltså, det känns som att de har en bot, men vad är det vi gör fel då som förlorar? Så att vi är dåliga bara. Alltså, vi spöade som fan i början där, men nu känns det som att vi har säckat ihop helt. Det är som i Overwatch när man dör en åt gången och så bara tricklar man in. Ja, det känns så. Och det är liksom så fort någon tar ett område så blir man ju av med 100 poäng plus att de får 100. Det är sugigt. Kan jag få en respawn där kanske? Jaha, ni håller på mitt och slåss där. Åh jävlar. Nu dör du. Ah, det brinner! Jag vaknade upp i ett brinnande inferno. Nej. Ja, kastspjut. Ja, jag älskar kastspjutet. När det är jag som har det alltså. Jag dödade två på rad där, det känns bra. Ja, punkterna tickar på mig när man står på dem. Ja, just det. Det var en bra grej att veta. Ja. Ska vi ta C eller? Jag håller på och försöker döda någon här. Ja, ah, shit. Jag kommer. Aj, jag dog. Fan. Ja, då är det. Fan, han... Ja. You
captured zone C. Ja, precis. Stanna kvar på punkterna. Okej. Okay. Jag som brukar så här springa mellan dem liksom. Ja, just det är ingen respawn nu. Bong bong. Döda. Nej. Nej. Fuck. Jaha. Jaha. Amen. Connection lost. Ja. Perfekt. Ja, fick vi inte dem expen heller. Gött. Jo. Oh my god, vad det här spelet sjönk när man spelar online. Ja, ska vi testa att köra bottar eller? Ja, kan vi göra också om du vill. Ja, nu, you have left the group också. Var det min connection som kukade ur eller vad? Ja. Jag vet. Ja, jag får bjuda in dig igen då. Ja då. Fan. Shift F2 får inte använda kontrollen här. Jag är inte sur. Det går bra. Jag testar en AI-match. Annars får bara spela du och jag mot varandra. Mm. Kan stänga av bottar också så spelar vi du och jag med bottar bara. Ja, just det. Cancela så får man trycka på fyrkant för att ändra det. Ja, just det. Cancel. Mm. Så. Matchmaking is off. Så. Ja, så. Bättre. Nu så. Yeah. Nu får vi spela direkt i alla fall. Det är lite roligare för folk också att titta på. Precis. Ah, fan. Och, jag vill köra min Valkyria till level 13 nu i alla fall. Jag ska nog köra med min Brienne of Tarth här. Aha. Det är första riddaren man kör i storyn här. Warden. Jag tycker den är skitnice att spela också. Den har ganska enkla så här typ små stunna grejer och sånt som gör. Snabba kombos som är lite luriga. Mm. Gillar de här små introna till ja, typ mäktigt. Aha. Alltså det är lustigt. Jag trodde att det här spelet skulle vara mycket mer om multiplayerna alltså mot människor, men det känns verkligen som att typ att de är bara att där. Att spela själv är roligare. Ja, typ. Och typ storyn. Så här, man bara, fan, det här är helt okej. Små puttrande. Ja, rätt bra story. Alltså, ganska bra, så här, bra röstskådespeleri. Så bara och, in här, plöja. Kom hit du. Nej, oj. Slog dig istället. Jag går ju flyr han för. Stopp binga. Nej, glömde mig göra min execution. Fuck. Det insåg jag, fattade inte jag för inte alls länge sedan, att när man gör execution på dem så kan de inte revivas. Precis. De har inget. Och man får en massa hälsa tillbaka och gött, så executions vill man ha. Ja. Vad fan var dåliga de här bottarna var. Ja. Man får inte jag tror inte man får välja svårighetsgrad på dem. Man ska gå väl level 2 så alltså, man ska inte underskatta dem. Level 1 bottar kan fan fucka ur ibland. Ja. Eller kan man se level på bottarna så här? Eller? Jag vet inte hur man ändrar dem, men okej. Okay. Kan se sen om det finns inställningar på det. Shukoki! Va? Den här botten går bara, han liksom reagerar inte ens. Vad fan händer? Det var konstigt. Det här var konstiga bottar, måste jag säga. Ja, jag sticker upp efter nästa nummer. Två stycken här uppe. Behöver lite hjälp. Ja. Kom här. Ner med dig! Ja!
Bort. Ner med dig. Nej. Fastna i stegen. Ner med dig. Så ja. Snyggt. Känns alltid gött att vara två mot en. Aj. Åh jävlar. Vad hände? Och det brann man har grejer. Var det du som gjorde det? Nu så. Execution. Kom hit, Orochi. Bra drag. Döda lite creeps. Det är snabbt level upp. Så ja. Stopp. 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 Ja, nu har de tagit. Yeah. Unstoppable. Det är så jävla mycket roligare med botta för att de slåss ju rent liksom. Och det blir som dueller. Ja. Därför kanske till och med det är roligare att spela duell mot folk kanske. Men då måste man ha skillen också och kunna sin karaktär och andra karaktärer väldigt mycket. Jag såg Pajlen och upp ett klipp i vår Discord innan. När jag körde mot en duell på typ, jag vet inte hur länge den var, typ 10 minuter så där. Det var helt galet. Det var fett att se. Coolt. Max Terry undrar om detta är kul. Ja, det är kul tycker jag. Jag tycker nästan det är roligare mot bottar än mot människor. För att ja, men typ. Banorna och sättet spelet är och funktioner som finns i det att göra mot andra spelare gör att folk har väldigt mycket olika saker att abusa. Ja. Så det blir väldigt lamt och baserat på fega taktik när du spelar mot andra människor. För att det är ju jätteviktigt att vinna, obviously, online. Ja. Och trolla folk och vara toxic. Men mot bottar så här och i co-op mot bottar så här så tycker jag att det är jävligt roligt. Ja, det är fan. Åh jävlar, jag råkar kasta en eldflaska på mig själv. Och på alla andra, på hela slaget. Ja, men som händer, du vet, eldflaskor. Ja. Hoppsan. Röva. Jävlar vad hardpress det är. Jag har bara en selfie. Du är legendary nu. Jag led. Vi vann. Woo. Cool. Woohoo. Sindri sitter och chattar och äter pizza. Men det är lugnt. Man får hänga lite hur man vill hos oss. Ja, man får. Vi sitter här och dummar oss medan, så det är lugnt. Ja. Det finns inga. Det finns inga krav här. Nej. Titta, level 13. Jag gillar ju det att man levelar ju när man kör. Alltså, så länge man kör online liksom, så levelar man oavsett om man kör mot bottar eller mot ja. Andra. Nu är jag level 13. Woo! Ska vi köra en till eller ska vi köra något annat mod? Vi kan köra en till. Ja. Ready. Nej, nu fick jag inte välja karaktär. Eller? Nej, just det, man kan göra nu. Så. Då vill jag vara den här inga Berserker, tror jag. Eller ska jag spela någon karaktär som är easy? Jag kan spela Raider. Hon är cool. Mm. Så Conquer, ja. Med Conquer. Conquer. Conquers. Jag går Conquer alldeles med det här. Conquers bad för dig. Alltså, vad var det? De gjorde något när de visade upp HoloLens, Microsoft. Så visade de upp något, jag tror det var HoloLens, så visade de upp något som heter Young Conquer. Det var så jävla kul när Giant Bomb tyckte det lät som ett hiphop-namn. Young Conquer. Jeff Gersman kunde inte sluta snacka om Young Conquer. Ja, oh, men. Så jävla ghetto. Jag älskar att de kör fan rätt mycket hiphop-referenser. DMX Goomba är ju legendarisk. Ja. Framförallt Jeff har ju
typ svinbra koll på hiphopen verkligen. Nu försvinner du lite igen sådär Skype-mässigt, men ja, du kan komma tillbaka. Ja. Woop woop. Woop. Bla. Jag gillar att den här Raidern har ju en oblockbar area för attack. Ja. Den är jävligt schysst. Den är svin nice. Kom hit! Fuck! Wow. Nu sa min karaktär någonting, när han klättrade för stegen sa min karaktär någonting med tillbaka. Det var kul. De har ju någon slags märkligt... Nej, jag buggade Shigoaki. Han började bara... han buggade ur i stegen och viftade i luften. Bara, så det är knappt. Bottarna kutar fan också, alltså. Ja, de är Orochi när det ligger så här. Ja, nu var den här jävla stridsgissen som kutade. Nej, han fick mig. Fan vad dåligt. Eller hon. Nej. Pajlen skrev att oblockbara attacker är lättare att parera. Ja, det kan, just det, det kanske de är. Snällt att du revivade botten där, Peter. Ja. Ska vi shield-charga någon här? Min näsa har blivit så här, du vet, man andas in så tutar det lite i den. Tut! Alltid jävligt vackert. Rar! Vad fan är det någonstans? När är det någon som har en sån? Ja, just det! Vilken jävla film är det? Ja. Det är så du slagit på näsan så att den är helt... Just det! Ja, vilken jävla film är det? Såja. Execution. Chatten, vilken film är det? Hjälp oss. Är det inte en... Den som får näsan bruten och så bara visslar de. Ja, men det är ju The Cable Guy. Är det inte det? Cable Guy? Visslar inte Jim Carrey i näsan där, eller? Ja, det är möjligt att det är någon... Eller kan det vara någon annan Jim Carrey-film? Kanske. Jag vet fan. The Mary. The Mary, ja. Ja, det känns lite rätt. Det är någon slags komedi av den typen. Ja, men fan inte... Ja, men han får stryk där kanske. Och... Men så är det bara någon som vrider tillbaka den och så funkar den här plötsligt. Ja, nej, vänta, jag tänker på... Det är ju i Scrubs, när typ Kenzo har bruten näsa så går han runt så hör han. Just det. Så är det en sån varningssignal när han kommer. Är det där det är från? Ja, det är okej. Hur mycket mindre arga vi är nu när vi spelar mot bottar. Ja. Hur åker man brandstege egentligen? Är det dodge-knappen? Om man åker steg med det. Aj. Lost zone C. Oj då, nu hänger stammen kvar. Det här kan inte bra. Min och jag redan kanske har en sån scen också, men jag tänkte definitivt på Scrubs. Ja. Oh shit. Men. Jag har inte så mycket hälsa på. Herre. Ja, precis. Fel reach på min hela shield charge. Såg du den? Ja, missade han helt och hållet att han var på... Han missade helt, sen så hann han revive också. Ja. Bra! Ska du där inne i hörnet göra? Oj, nu har vi inga zoner kvar. Vi kanske ska gå och hämta. Stegen är precis så lång som man hinner ta en klunk. Det är nice. Japp. Nej, men contester, sluta. Jag har ju ingen hälsa.
Ja, det dog jag. Folk snackar om Karate Kid. Det finns bara en Karate Kid. Jag skulle faktiskt säga att den nya Karate Kid är oväntat bra. Den med Jackie Chan och den som är Kung, precis, Kung Fu Kid. Jag gillar den som fan. Troligen bättre än Karate Kid 2, 3 och 4. Troligtvis, ja. Oj då. Kill the enemy. Nej. Man ska inte hamna utan stamina mitt i fiendens creeps. Nej! Återupplivar kuken. Nej då, nu drar jag. Uh-oh. Bra. Du så kom flygande där. Japp. Ja, ja. Nej! Ja, jag fick honom där. Vi var ju bara dig. Så. De är två kvar. Snyggt. Jag är inte riktigt klar över vad Revenge Mode gör faktiskt. Jag tror att du kan liksom inte bli interrupted attacker, utan du... Nej, precis. Oj, nej. Jag är själv uppe på C här mot två stycken. Aha. Vad fan har de rallyat då? Ja, det har de gjort. Uppenbarligen. Pajlen har inte sett den... Vad heter det? Karate Kid med... Jaden Smith och Jackie Chan. Den rekommenderas. Ja. Så ja. Execution. Vad är den sista då? Då får vi se. Har ni där uppe? Han är död nu. Got him. Woo. Vid spelfönster är fortfarande jätteljust, ser det ut som. Fan tråkigt. No loot found. Vad fan är det för hitta på? Lögner och förtal. Hittat heller någon loot. Dåligt. Jag ska återigen mörka ner mitt spelfönster lite. Så kanske. Se om det hjälper. Så, nu ser det lite sexigare ut. Det går bra. Vi får till och med, man får till och med War Assets att sätta ut när man spelar så här. Ja. Det ska de ju ha kudos för. Ja, vi kan köra High Fort. Den vill jag köra. Do it. Nu ser man oändligt med stamina också i... Revenge mode, precis. Man kan bara ge som fan där. Ja, men man kan ju också ta, för man blir ju sällan, man är ju sällan försiktig när man... Jag funderar på om jag ska vara Kensei, har jag aldrig spelat. Inte jag heller. Det är den botten som ger mig mest problem med Kensei. Det brukar vara en långt jävla svärd. Japp, och typ giftiga kombos. Moveset. Jag ska köra den här Lawbringer. Som har den här spjutchargen bara framåt med lansen och bara spetsa folk. Yeah. Den är busig. Can't hear you. Ta bort masken. Eller hur? Jävla långt svärden har Kensei. Vad heter det jättelånga? Det är ju inte ett katana. Nodachi. Är det Nodachi? Ja. Jag tänker Wakizashi är det raka ninja-svärdet, va? Wakizashi är minst av de tre. Ja, precis. Är det Wakizashi, katana, Nodachi?
Det här kommer pilen svaras på i chatten, det kan jag ju garantera. Nej, men. Det kan han. Vad kissar är det minsta, ja. Ja. Tanto är kniven som man gör seppuku med. Ja, just det. Den används flitigt i Yakuza Zero. Jävligt bra scen i Yakuza Zero där en Yakuza-boss tvingas kutta av sitt eget lollfinger. Lollfingret. Lillfinger med en sån tanto. Ja, men det är en vanlig sak man gör inom Yakuza. Eller hur? Ja, men nu måste du lämna oss, därför måste du också lämna ditt lillfinger. Ja. Liksom. Ah. Captured point. Det är lite lätt nu alltså. Ja. Vi kanske skulle kolla på det här med bottsvårighetsgraden. Alltså det gör ju inte att jag klarar två bottar i och för sig samtidigt. Maxis undrar vad det spelar för roll om man i början väljer vikingriddare samurai. Eller han skriver om man väljer i blöjan om man ska vara vikingriddare eller samurai. Det är bara så här faktion. Ja, men Sampailer skriver också. Det är bara så här faktion man slåss för liksom, som man tjänar poäng i ett större metagame. Som jag inte riktigt har koll på hur det funkar än, eftersom första rundan i det här metagamet liksom inte slut än. Men det kommer ju göra lite så här kosmetiska förändringar på banorna och sånt där beroende på vem som vinner och lite, ja, med lite rewards och sånt. Jävlar vad snabbt stamina laddade upp. Nu jävlar, nu är vi Hirison här. Nu ska jag charge någon med lansen här nu. Jag kanske skulle tänkt efter här innan jag sprang i. Ja, du är med också. Vad bra. Tar du han. Jag håller på att dö här. Got him. These nuts. Ja, det är så man åker steg. Brandsteg. Ja, cirkel. Men superabusas i multiplayer också mot människor. Så här, klättra stege, baita folk upp till stegar och bara glida ner. Ja. So much cheese. Så ja. Fan vad härlig som AOE-attack den här snubben hade. Kan inte säga så. Superbra för creeps. Hej, det går. Aj då, nu dog jag. You lost zone A. Van Oro, jag tror att även Shugoki har en longbow. Ja, och Valkyria kastar spjut och eldflaskor. Som jag inte vet om japansk samurajvapen så där är vad fan bågen heter. Nej, det vet jag fan. Tänkte jag skulle putta in honom i elden här. Nej, men. Jag sa in i elden. Yes! Fan vad nice det kändes. Dö då. Oj då, nej. Ta den. Nej. Och kan använda min så här Inspire Troops-grej när jag jagar efter någon annan. Jag vet inte riktigt varför. Så, men jag tänker vi tar den här punkten. You lost zone A. Yeah. Yumi heter bågen. Yumi. Och sen har jag för mig att Shugokis klubba heter något på K. Klubba. Heter den. Jävlar, ni är här allihop. Vi slåss. Nu kommer jag. Woo! Hjälp här uppe behöver jag. Ja, jag ska döda den här botten bara. Nu kommer jag. Kommer.
Nej! Kanabo heter den, precis. Kukad! Fan, jag trodde jag skulle hinna få med. Så jag fick en streak av bots. Ja. Så det är ju... Jävlar, jag har fått eldbomber. Jag har också satan i väntan. Fyra stycken av det. Ja, jag har ingen sån kul. Det var max level. Oj, det har inte jag. Jag vet inte vad jag gör, för jag får ju typ aldrig max level i det här spelet. Där står du och kastar saker. Åh, jävlar! Åh, oh, jävlar vad de har... Ja, där dog jag. Det gick ju snabbt. Jag ser inte vad som händer. Pilen bara pruttar ur sig namn på japanska vapen. Jajamän. Jag har bara kan man så kan man. Jag har bara vapentränat med Jo och Bocken. Som är då Jo är en liten trästav och Bocken är Bocken är träslärd då. Träktar. Jag tränade Aikido så. Ja, just det. Lite sånt, lite Iaido träning är det också. Okej. Cool. Nej. Nej, jag har bara stupstamina. Hej då. Dino lover. Stupstamina igen. För att sjunga den här liksom. Som han sjunger i mot Kirk, ja. Ja, eller jag brukar alltid tänka på Cable Guy. Det är så jävla dumt när han gör det här. Nu fick jag healing. Alltså, Lawbringer har så jävla sweet unblockable combos. Och nice. Kasten är svinbra, han kan slänga någon över sig. Så de ramlar på marken. Jag har inte koll på kasten. Hur gör du kasten egentligen? Kasten gör jag med Lawbringer så är det fyrkant och sen fyrkant. Vanliga kast i fyrkant, sen fyrkant igen åt ett håll. Ja, ja, det, jag har det kastet, ja. Ja, men fyrkant bakåt för mig blir en sån. Då spetsar han dem och hystar dem över sig, typ 180 grader. Aj. Det var det två mot mig, det var inget bra. Bot Dino Lover. Mycket snyggt skriver Swishtrooper om det här spelet. Ja, det är det. Jävligt snyggt. Många snygga spel hittills i år. Ja, gud ja. Horizon Zero Dawn är ju något av det snyggaste jag någonsin spelat. Alltså, oavsett plattform, verkligen. Det är helt stört. Fan, vad coolt. Och då är inte ens spelet på PlayStation Pro. Det är verkligen galet snyggt. Fan vad de flyr bottarna också. Ja, de gör det. De kanske har lärt sig. Jag tror att den här killen hoppade ner och dog. Nu ser det till som inte rallyar här. Ja. Vad är granater? Sådär ja. Murder! Victory! Rar! Yeah! Quid har brottat ner EM-mästaren Jaido på krogen. Klart han har. Snyggt. Like Quid. Kensei var lite rolig. Deploy war assets. Jävlar. Det kanske är så här folk gör. Att det är därför det är typ medium activity och sådär. Så att liksom, för folk sitter i lag och kör farmar. Ja, precis. Ja, ska vi köra lite assets här. Riverfort. Den kan vi köra. I'm ready. Yeah.
Jag får typ alltid stryk om jag försöker köra någon sån här snabb karaktär. Bottar, jag har svårt alltså att parera. Ja. Ska jag prova något nytt här då? Vi kör Lawbringer igen, den är rolig. Lawbringer, jag testar Peacekeeper. Den lille snabb. Den lille. Jag vill mena att jag gillar det här i singleplayer nämligen. Mm. Verkar det nice. What? Va? Gotham 6969 har nyss donerat 507 kronor. Vad innebär det? What? Jag vet inte. Jag vet inte, har vi ens någon möjlighet att man kan donera pengar? Det är verkligen konstigt. Jag vet inte. Vad är det skits? Jag vet inte, någon får gärna förklara. Vi har väl inga betalningar, har vi satt in betalningsuppgifter? Jo, men jag vet inte om det går in och om det går. Jag förstår ingenting. Nej, jag är förvirrad och rädd. Quid frågar varför hans inlägg var tvungen att godkännas innan det publiceras. Jag vet inte, Quid. Alltså det här, bara för att vi är Twitch-partners betyder inte att vi kan Twitch. Jag har ingen aning. Jag fick liksom godkänna det manuellt. Det är någon jävla inställning liksom som jag gjort. Så, jag lyckades dö den i alla fall. Man är ju snabb så in i helvete som den här lobbyn. Nej, precis. Det var som Quid sa, så där brukar det inte se ut när folk donerar i streams. Nej, det är något lurt. Ja, Det brukar typ dyka upp kattgiffar och låta när någon donerar i Twitch. Ja, men alla har sina så konstiga skript och skit. Ja. Jag vet inte vad det där är. You captured zone C. Jag ser att Gotham 6969. Ingen. Gotham. Garum, kanske. Oj. Bottjävel. Bottajävel. Oh ja. Nice fatality. Jaha. Okej. Okay. Det blir en sån, om man skriver slash me, alltså som i som i IRC, så blir det en sån bla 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 har okej, okay. Så någon som dummar sig. Det är någon som trollar. Varför gör man så konstigt? Så där gjorde jag det lamaste. Chargade med Lawbringer och puttade ner någon ett. Yep. Typ. I'm literally the worst. Oj. Jag bara kutar rakt in i en jävla viking och bara dog. Så här, om man skulle få för sig att man vill donera någon till oss, så kan man ju göra det via Patreon. Det är liksom där vi har precis. Våran grej. Det är där vi har våran donationsfunktion. Ja. Just. Inte för att det är liksom någonting som vi brukar tjata om så mycket. Nej. Men det, om man känner suget och bara fan, jag fick alldeles för mycket lön, så kan man ju göra det. Precis. Vi nämner det bara i slutet på varje YouTube-video och podcast. Ja, just det. Jag tar den här snubben och sticker. Ja. Det här kastet. Oj då. Full defense mode på den där jäveln. Ja. Kolla. Nej, fan, han inte. You captured zone C. Behöver hjälpa dig på två. Ja, jag ska bara ha ihjäl den här. Kanske. You lost zone C. Shit. Så, nu. Är du fortfarande kvar uppe? Ja, jag blev räddad av bottar. Jag trodde det var du som kom att rädda mig, men de var bottarna. Ja, nu kommer till sån här Gotham-grej. Jag vet inte vad han håller på med. Sluta. Det är någon slags. Någon som dummar sig. Nu gör det en gång till så kickar jag. Japp.
Eller så är det någon ny funktion och det faktiskt är någon som... Ja, eller hur? Vi bara, ah, fuck it. Nej, Gotham skriver någonting. Visst kör ni på dator med... Ja, det stämmer. Dator med kontroller? Absolut, det gör vi. Precis. Det stämmer. Hej Bebson. Tjena. Och ja, sen skriver Swedish Tupper med att om man ändå är inne på Patreon och ska donera pengar till folk, så kan man ju fundera på Danny O'Dwyer också. Det kan jag också rekommendera. Ja, för att heta GameSpot-snubbe som nu är liksom egenföretagare och åker runt och gör speldokumentärer runt om i världen. Han är serin-grym verkligen. Jag gillar honom skarpt. Snyggt. Blä. Yeah. Wow. Så ja. Man känner sig rätt badass som den här. Vad är det min karaktär heter? Jag vet inte. Lawbringer. Lawbringer. Nej, Peacekeeper. Om man springer runt, om man bara springer runt och spammar lätt attack bland fiendens creeps. Och så här hoppar runt bland folk och liksom gör kullerbyttor på folks ryggar och sånt där. Svinkor. Throw en grenad, akta. Nej, nej. Aj. Fuck. Jag hade ju också en sån. Död. Jag behöver lite hälsa. Pajlar undrar om vi inte ska köra lite två mot två sen. Alltså du och jag mot två andra. Kanske vi ska testa. Jag körde faktiskt det typ igår, bara såhär med randos 2-2. Det var kul. Hamnade ofta så att det blev jag plus en bot mot en människa och en bot. Men det var kul nog. Hoppsan, det var ett hål där. Det var kanske jag som puttade ner dig, för jag siktade på någon annan. Du puttade nästan ner mig. Vad är det här? Ja då. Ska vi testa en 2 mot 2? Fan. Ja, kan vi. Vi måste nästan testa mot vad heter det? Inte bottar, de heter människor heter de. Precis, människor också. Se vad som händer. De konstiga. Ja. Då går man quit to main menu va. Ja. Quit with group. C. Så. Vad händer nu? Processing. Jaha, nu ska jag uppdatera kartan. Bing. Bang. Bong. Hopp. Current territory status. Nu leder inte vikingarna längre. Det brukar alltid vara vikingarna som... Okej. Okay. Två mot två. Player versus player. Nu jävla Peter. Det blir bra. Det är gött, man kommer se här player skill kommer gå från strict till typ everyone. Yep. Och så kommer vi åka på så jävla mycket stryk. Extended, ja, kul. Köra hårt på en karaktär är viktigt. Jag har tre stycken. Jag har ju typ Lawbringer, Conqueror och Shugoki som man kan. Ja, Valkyrie som jag gillar bäst. Som har några attacker som jag aldrig lyckas med. Hon har en jag vet inte, någon konstig attack som jag misslyckas med hela tiden som ser jävligt cool ut när andra gör den. Mm. Play skill. All skill levels. Oh yeah. Oh my god. Yep. Och vi kör dem. Jag kör Valkyrie. Ska jag köra Lawbringer eller Shugoki i frågan? Shugge.
Jag kan ingenting med shigoki förutom det där greppet. Ja. Nej, men vi testar. Ja. Värdelös duellkaraktär shigoki, tror jag. Ja, kanske. Jag blir så här, jag är redan, jag har inte spelat, jag är redan här, för jag vet hur de jävla människorna de sitter och spelar spelet hela tiden. Ja, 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 visst. Ska vi se vad det är för... Nej, jag kunde inte se. Ja, ja, en som har prestigeat 3 gånger. Och en som är level 12. Ja, oh, gud vad bra. Jävla balans. Ja. Men är det så att det är så lite folk som spelar det här? Eller är det bara så att matchmakingen är så dålig? Det är ju frågan. För det känns ju ändå som ett spel som snackas jävligt mycket om och som är nytt. Och som är jävligt många spelare. Så har de en Orochi också som kan springa ifrån oss. Ja, jävlar. Som bara klappar katten. Round one. Jag kommer till dig. Jag sprang till din sida. Fuck that guy. Jag tar den här även. Kanske. Gött. Okej, den måste vi fan klara. Kan jag tycka. Snyggt. Aj, aj, aj. Ja! Yeah! Snyggt, Peter. Fan, helt tyst där. Bara in i sambarbitet. Got him. Ja. Det här har hänt mig så jävla många gånger också. Att man bara vinner första matchen och sen går det åt helvete. Nu är det AI. Den ena. Det var en som stack alltså. Fan vad tråkigt. Fuck. Stammen är slut. Ah, men skit också. Men det är jag. Snyggt. Det här kom fighting, Street Fighter skills i den. Jag bara reaction moves. E-Honda med sin samurai-mask. Bara, nu jävlar. Fan, nu... Fan, tråkigt att den andra stack. Ah, nu är det 2 mot mig. Hej då. Fan också. Åh, oh, tack. Fan vad du kutar dig. Kuken. Du, jag är inte säker på att jag klarar dig. Ja! Mm. Yes! Fan, 3-0. Jävla bra. Om jag gör en sån här high five neråt så kan få du göra en uppåt. Boom. Jag vet inte. Nej, det går inte. Nu kan vi inte spela här någon mer för då får vi saltet. Yep. Jag fick en level 2 hjälm. Ja. Ja, som var typ, det känns som under så här skulle vara som typ World of Warcraft där man får bättre grejer för att köra arena så här dueller. Ja, skulle inte få någon mer. Ja, ska vi testa en Dominion mot folk igen eller? Ja. Nej, nu gick jag ut. Jo, du är med. Ja. Pilen tycker att vi kan.
Det känns ju bra. Sell yourself short. Don't sell yourself shorts. Sorry. Don't sell your shorts. Okej, vi testar en player versus player då. Ja. Nu har vi liksom så här, du vet, jobbat upp våran moral lite. Och så ska vi redo att bli liksom bara ner stuckna i skorna. Mörda det här. Ja. Men fan, det var fan gött att vinna 2v2. Ja, det var kul. Det får vi en då. Ja. Sen gör Lama Shigoki moves. Det är den här chargen som man gör också så att folk ramlar omkull. Den kan man cancela på cirkel också. Så fort man knockat dem så kan man cancela runnen. Och sen efter det ladda upp en sån här unblockable med R2 och hålla in. Nice. Cheesy. Aha. Vi har tydligen vi har tydligen varit dumma när vi körde 2v2. Bebson skriver, kutym i 2v2 brukar vara en mot en och sen väntar den som vann att den andra fighten ska vara klar. Så att han som stack rage quitta. Men vadå, varför spelar man inte one on one då? Precis. Eller? Nej. Om det är one on one fast två samtidigt, nej, du, va? Makes no sense. Nej. Eftersom det är obviously så jävla typ toxic på 4v4 om man bara springer runt i jävla sammelsurium, så tycker jag att man ska få 2v2. Jag menar, vi slogs ju 2v2 där hela tiden. Det var ju strider så där. Det var inte så att vi, den andra kom ju efter den andra hela tiden, så att vi fick Bounty Hunter, gain health and stamina when you kill another hero. Ska jag byta skill här kanske? Så jävla trolligt också att spelet heter For Honor också bara på det var noll honor. Nej. Eller hur Pajlen skriver det? Jag har börjat skita i kutym för att det blir förbannat när ingen följer den. Nej, det... It's true. It's true. Varför? Jag gillar inte... Det finns automod på, jag gillar inte det. Ska se om vi kan stänga av det på något sätt. För den, då när folk skriver lite för ofta så frågar den om vi verkligen vill godkänna det. Ja då, jag bebbs som vi fattar. Kutym är kutym, det är så här. Jag skulle, om alla spelade så skulle jag också spela så. Så kan man säga. Ja, alltså jag hade jättegärna gjort det. Mm. Men det gör ju inte folk. Men jag tror att det är en bra taktik vi kör där på 2v2, att det är den som lär vara bäst. Att en sprintar mot den andra och sen så gör man lite snabb cheap shot på den ena. Det känns så, ja. Mm. Typ lite kroppsfintar. Mm. Jag försöker leta här inställningarna samtidigt som vi laddar. Ja, fan, är det någon som har en riktigt dålig dator här som försöker ladda in. Pretty bad. Ja, kanske. Jag vet inte, automod där. Så, nu plockar jag bort automod helt och hållet, så vi hoppas att det inte kommer några livsfarliga dumningar. Kommer in less bumbots. Yep. Vi får se. Rar. Nu är vi faktiskt 4 mot 4, inga bottar. Det är kul. Det är ju gött. Den här banan har jag nog aldrig kört i snö tidigare, eller? Nej, det är lite olika. Eller jag tänker weather effects. Jag tänker nog på fel bana först. Jag gillar det att banorna finns liksom i så här, men regn och natt och dag och snö och ja. Det blir som lite mer variation. Wow, jag plockar zon B här. You capture zone C. Snyggt. Bash. Nej. Jo. Gör du? Gissa hur. Jag sparkat för ett stup. Ja, det blev jag nästan precis också. Det blev någon precis i stupet jag stod bredvid. Gissa vad jag gjorde då. Sparkade du ner någon i ett stup? Jag gjorde det. En som hade berserk mode till och med. Revenge mode menar jag. Ja men kuta då. Jävlar. Wow. Ja, oh, där var du. Gött. Ah, yeah.
Hej då. Bailey skriver att det är så jävla sjukt att det är P2P-server i det här. Ja, det är det faktiskt. Det är ganska galet att de inte har lyckats. Att de inte kan skramla ihop till dedikerade server. Men Ubisoft kan ju det där. Jag vill minnas att servrarna i... Jag har i alla fall inte så mycket problem med servrarna i The Division. Nej, okej. Okay, det kanske funkar bra. Ja. Vill jag minnas i alla fall. Jag är inte helt hundra på att det är så, men det kan jag ha fel. Fan också. Något som att vi måste upp till A här, eller? Ja, jag var där. Och dog. Precis. Spelet heter For Honor, men ingen som körde har någon honor. Nej, det är verkligen... det är så jävla tråkigt. Men det är därför jag spelar så lite online. För att folk är så jävla tråkiga. Mm. Bara, ja, men det handlar ingenting om att så här spela spelet liksom bra eller ha kul eller så här. Det är bara, okej, men vilka exploits kan jag hitta i spelet? Mm. Det handlar bara om att plocka sönder spelet. Det är så jävla tråkigt. Precis, det är därför det är så här, typ multiplayer level design och typ balansering mellan karaktärer, det är något som är jävligt viktigt i... Ja. Och då säger jag återigen mitt Booty of the Century med Overwatch. Ja, det är väldigt sällan man springer på situationer som känns lama. Ja, men precis. Ta Overwatch, för att, jag menar, det är så välgjort så att det går inte att exploita på samma sätt. Det går att exploita Overwatch såklart. Men inte alls lika mycket som de flesta andra spel. För att det är bara... För att de har täppt till alla potentiella hål. Behöver hjälp här uppe. Jupp. Här blir så jävla mördad. Fan. De har täppt till alla potentiella hål liksom. Men det här skulle man kunna exploita. Ja, nej, då täpper vi igen det liksom. Medan det här spelet har ju fortfarande så. Nu är det här spelet nytt också. Det kan ju klart bli mycket bättre. Det känns som att, ja absolut. Men det känns också som att sättet de har typ gjort så här banorna så här med att man ska kunna bli nedputtad och allt sånt där och sådana grejer gör att folk kommer att exploita det oavsett. Jag vet inte hur man skulle kunna reglera det riktigt för att det ska bli jämnt på något sätt. Men alltså, det sparkar ner eller blir nedsparkat. Det är väl det som det är. Ja. Och så folk skriver i chatten nu. Maggi med ett noob skriver. När de dödade mig. Nej. Jag vet inte ens hur man skriver i chatten. Jag kan inte hitta... Där! Nej. Jag kan bara göra så här quick chat. Hur fan skriver man i chatten? You capture zone A. Ingen aning. Vi drar till C. Ja, jag kommer. Och när det gäller precis alla multiplayer-spel någonsin så spelar jag alltid hellre. Jag knockade ner en snubbe där också. Ägd. Jag vet inte när jag var bra på ett multiplayer-spel sist. Det var nog kanske Q3 eller Quake 3 alltså. Inte kvartal 3. Jag trodde du menade Q-Bert 3. Ja, just det. Starcraft 1 var jag också bra på innan Brood Wars. Men det var behöver hjälp. Ja, jag försöker. Jag har ingen stamina, men jag kommer så fort jag kan. Hej och hå, och hej och hå. Du sa A, va? Mm. Ja, bra, för jag sprang inte C. Fan. Bara kasta ner folk hela tiden. Det är allt de går efter. De försöker inte attackera. Nej, nej. Så fort man står nära ett stup, då ska det kastas ner, för det är absolut enklast. Ja. Jag bara hör frustrationen. Kuken. Ja, det var ju två mot en. Men nu är det automoden då. Vad fan. Pilot skriver att sparka ner och sånt kommer bli svårare efter kommande patch. Tydligen. Så det är väl ett gött att de känner till. Eller att de liksom har... T är chatt. Ja, det är klart att T var chatt. Vad dum jag är. Dum i huvudet. Det var det ju. Nej, försöker rensa lite här i mitten då. Det var ju en motherfucker här såklart. Nulla misericordia!
Ja, men nu är det två mot mig. Blä. Aj! De kastar någonting på mig. Aj då. You captured zone C. Ah, nu är det två mot mig igen. Det kommer. Bra här. Stay alive. Ah, aj, jag dog. You lost zone C. Sindri skriver det, Petter, med tanke på att du blev nedslagen den här tiden. Stå inte vid stup då. Det var det du som trillade ner igen. Bara stup, så. Nej, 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 nej! Kuken! Stäng av automod, men ändå verkar det. Ja, det kanske inte slår lite igenom förrän man laddar om hela skiten. Eller han Magimett bara skriver i chatten nubb, nubb, nubb varje gång jag dödar någon. Och sen när han vinner, GG. Ja, det var ju schysst. Gear! Ja, fan, vi kör igen då. Nej, inte mot folk, alltså jag pallar inte. Okej. Ska vi köra en deathmatch mot AI? Jag kör en vanlig dominion mot AI. Alltså deathmatch, då börjar det 4 mot 4, så börjar man, ja, i och för sig kan vi göra också om du vill. Så får folk se lite olika. Jag tänkte, kör en deathmatch. Vi kör en deathmatch. Player versus AI, och så vill vi ha elimination, vill vi ha dem. Så. Niklas gillar Rage Peter. Åh, oh, en katt här. Jävlar vad gött det hon ser ut. Åh, oh, kolla här. Kolla den katten. Katten. Wow. Pinnkatten, brukar vi kalla henne. Åh. Hej Katniss. Får jag hälsa? Nej. Jag är kameran på botten, annars ser jag ut som en idiot, va? Så, nu får katten. Nu får katten gå. Hejdå. Jag får lägga dig igen. Oj, det är katt i hela kameran. Så. Katniss gjorde succé. Fan gött. Jajamän. Min sommarpå berättade att när jag gick knivhugg i själ. Just det. Ja, du har ju så jävla rage demon i dig, alltså. Det är helt, jag har ju aldrig slagit sönder någonting på grund av rage, så liksom. Nej, jag har sopat sönder ett par saker, tror jag. Jätteroligt. Jävla Orochi flyr från mig verkligen. Nej. Jo, han gör det, han flyr. Kom för goddamn asshole. Lite extra. Jag dödar min jävel här. Green screen report. Jag sitter lite annorlunda just nu. Jag har... inte riktigt möjlighet att använda green screen. Nu ska vi se. Wow, där var en. Ja, du ställde dig vid stupet där. Ja, då åker du ju ner för stupet också. Jävla pucko. Jag har dödat två. Hur många har du dödat? En. Ja. Och en Orochi om man inte har sprungit iväg. Det är tre mot en som man springer och jagar. Vad är någonstans? Fyra mot en. Ja, fyra mot en. Ja. Kamera! Vi kanske inte ska springa samma håll. Vad är han? Nej, han springer runt och revivar folk. Nu är de ju fyra två. Fuck. Det är klart att man gör det. Nej, men va? Recovering network connection. Peter. Hör du mig? Åh oh, nej. Peter är död.
Fan, nu är det tre mot... Peter försvann. Det var väldigt konstigt. Tyst du blev. Jag känner mig ensam. Rar! Dö! Så. Peter hör mig. Jag hör inte Peter. Hör du mig nu kanske? Ja, nu hör jag dig. Jag fick en critical error connection till Ubisoft servrar och då verkar det som att all connection dog ett tag. Ja, det verkar som att alltså, din Skype försvann ju också. Ja, men precis. Jag tror att typ, programmet är dåligt nätverksprogrammerat det här spelet. Att typ när det fick network error så fick hela min dator network error. Aha! Ja! Blick stilla. I'm like ninja. Det är en av dina bästa egenskaper, att du kan sitta jättestilla. Precis. Det var the mannequin challenge. Ja, du måste hitta den här även innan han återblivar alla sina kompisar. Är du med i spelet igen eller nej? Nej. Nej, du åkte ut. Jag åkte ut med nyorna som fan. Ja. Det var precis när jag fick en execution på Orochin också. Så det bara kukade. Såklart. Så ja, run to win. Vi ska bara vinna den sista rundan också. Så. Ja, ja. Det blir nog bra. Starta om spelet så länge. Ja. Wow. Nej, Tommy är fortfarande ninjan. Tommy är alltid ninjan. Men jag är svamprikets Shugoki kan jag vara. Ja. Pink Hulk Shugoki. Jag vet inte hur mycket fysiska ninja-egenskaper Tommy har. Det är, annat, jag tror att den egenskap han har som ninja är att han inte syns så ofta. Ja, precis. Han är tyst. Vilket ju är en dygd, klart. Ahaha! Den här hälsan tar jag. Den får inte. Pa. Kom hit då, din jävel. Nu är vi tre mot en. Shuhulki. Ja. Shuhulki. Någon sa att vi får bli Anna-Rita en Shuhulki. Så. En rosa Shuhulki. Nu är det. Vad ska jag försöka få in dig i gruppen igen på något sätt. Gear! Nu börjar man få level 2 gear och sånt. Känns ju häftigt. Skriver så här. Jag har bränt alla mina lådor och mitt stil på att köpa såna speciallådor. Så jag har på level 4 och level 3 gear. Så. Ja, jag har bara bränt några lådor. Så jag vet inte... jag har inte vågat bränna alla. För jag vet inte om det är så att man får bättre grejer ju högre level man är. Sånt. Nej, precis. Jag vet inte om man får det. Jag vet inte ens hur man levlar sin... reputation grej där. Jag har fortfarande 0-0. Ja, men liksom. Det är alltså det är prestige. Så efter level 20, level 21 så går du ner till 0 och så blir du reputation 1. Aha, så det är level 20 på en karaktär och då kan man... Ja. Det står förresten på den här skärmen som jag ser nu. Vänta med att bränna stil och lådor tills man är reputation 1, skriver pilen. Yeah. It's all gone, man. Yeah. It's gone. Är du med i min grupp, Len? Än? Nej. Ja, nu är jag med. Är du det? Är du med i min grupp, Len? Len... Vi är en gruppen, Len. Ja, fan, kom inte med. Du, jag måste kissa. Do the kiss. Yes, jag är tillbaka om 2 sekunder. Du får snacka med chatten lite så länge. Ja, jo. Fan, jag fick en invite in. Så. Då får man rare saker, alltså. Okej, ja, right. Om vi kommer få höra något om Nier Automata i kommande podd. Jag vet inte vem ska spela Nier. Nier Automata, är det PS4 exklusivt eller är det Xbox också? Det känns som något eventuellt Tommy eller Tobbe kanske spelar. Eller Siri, jag vet inte. Det ser rätt tufft ut i alla fall. Två veckor efter det är det Mass Effect. PS4, PC, Nier då, okej. Okay. Fattar vad nära Mass Effect är nu.
Oh boy. Men jag var inte så här jätteimponerad utav de senaste filmerna som släpptes utav Mass Effect. Det kändes som ett... Ja, jag vet fan. Men det kommer nog bli svinbra, det är utan tvekan så. Men det kändes som de tagit lite ur Destinys bok också med några skills. Siri spelar verkligen allt just nu. Hon är... Och alla typer utav genrer också. Hon är hungrig. Så ja. Snyggt. Jag hittade en katt till. Det här är ordförande Miao. Säg hej. Så. Jag märker att de här katterna börjar bli jävligt... Antsy in the pantsy. Ja, de brukar äta vid 10 nämligen. Så. Ah, okay. Men de får vänta, helt enkelt. Vi kan väl köra någon match till så. Ja. Jag ser inte dig i min grupp nu. Men vad fan, du har bjudit in mig 2 gånger nu. Ja. Hallå. Har du en invite nu eller? Invite to group. Fan, jag bjuder in Kassiasse också. Ja, gör det. Kanske vi spelar. Nu har du bjudit in mig. Ja. Spännande. Eller kan jag skippa den så kan du bjuda in den som är... Ja, eller ja, vi kör så. Nu blev det så. Nu blev det så. Ja. Fast då kommer inte Joel höra oss, såklart. Jag bjöd in... Nej, det är för sig, men jag bjöd in Joel också. Ja, det kan jag. Han får kolla med lagg på chatten. Typ, är det i spelen? Ja, just det. Jag behöver hjälp. Joel! Jag behöver hjälp i C. Så om vi börjar se framåt i tiden liksom, och så här, om 20 sekunder, okej, om 20 sekunder så kommer jag behöva hjälp, så säger man det och så kommer han. Precis. Man måste ha lite foresight. Ja. Han verkar inte som att han vill bli inbjuden. Han spelar inte med Filthy Casuals. Det är så gammalt. Japp. Yep. Har ni snackat om Nier? Ja, vem ska spela Nier Automata? Jag vet inte. Alltså, det kändes så här, Tobbe, Tommy eller Siri kanske. Ja, det ser ju jävligt fett ut. Ja, det ser skitcoolt ut. Vad fan är vi? Waiting for group leader står det. Det är du som jag håller på att fixa det här så. Group leader. Ska vi se, vad kan vi customize det här då? Head shaft. Yeah. Något som är helt annat. Japp. Yep. Det är också mycket märkligt att man har en currency som är stil som är över alla faktioner, och sen har man så här faction specific currency också. Uh-huh. Jätteförvirrande. Fan weird. Mm-hmm. Jag kör en vanlig botmatch igen här nu så vi kan harva lite. Ja. Dominion? Ja, det blir det. Ja. Just det är bara... Kan tänka mig att i Dominion just att något som vill vara hög eftertraktan på när det gäller gear är ju sånt gear som gör throw distance. Så att du kan sparka folk längre ner i stup. Ah, jävla drygt. Ja, jag trodde att det var throw distance som i kastvapen, fast det kanske inte är. Nej, jag tror att det är throw. För det jag tror att det greppet just kallas throw. Ah, ja, det gör det nog. Lost zone 2, capture zone A. Yeah. Åh, vad coolt, det har jag aldrig sett. Här uppe så står två soldater och slogs mot varandra i en sån här episk duell. Fast två vanliga creeps. Nu frågar jag Birdcat, är det bara jag som har gjort en dab på toa? Jag har nog aldrig gjort en dab på toa alltså. Jag brukar köra dab-host. Eller dab-host. Ja, just det, den har jag sett. Ja, sitter då precis efter sista plumset i vattnet och bara hej då. Ah, här var du som kom, eller någon annan som kom och slog mig i ryggen. Dabba, skit, har inte sett vad dabba är, herregud. Han får googla. Googla dab. Birdcat, när man är ensam och bara dab.
där var ensam på toa. Alltså jag är ju oftast ensam på toa, men... Ja, i och för sig. Men tjejer går 2-2 på toa, så det kanske de... Du har dabbat dem. Kolla min dab. Level up. Fan är vi någonstans? Jag är skitförvirrad. Du är där borta, jag ska komma hjälpa dig. Ja, tack. Jag har en 20-åkig här som är en bråkig. Bråkig 20-åkig. Bla! Oj. Så. Den där skulle fan connectat. Ja. Nu kommer klubban. Bonk. Hörru, kom hit. Ah! Nej. Oh, ja. Queen skriver att om inte dab finns i World of Warcraft så har han missat det. Nu hör jag det lite dåligt. Ja. Stick i magen. Du kör en light attack på finishers. Man ska alltid få en heavy som man får. Ja, jag vet. Men mina light attacks är så jävla snabba. Oj. Ja, i och för sig. Om de är så jävla göttiga. Aj, jävla mig. Aj. 20. Dab på toa låter som aj. Dab är en dab. Alltså, när jag var liten så var dab, att dabba var slang för att spotta. För att typ fucka upp eller vad sa du? Nej, för att spotta. Alltså spotta på marken så här. Jag får med mig att man har också att man kan dabba sig. Så, ja, som du säger. Aj. Ah, fan vad man fastnar ibland med den här gröten. Pepsson frågar också vad dab betyder. Shit. Oj då. Så. Pressa en bot. Det känns så jävla meningslöst att resa en bot. Fuck you, Shugoki, du mässade upp min finisher. Plopp. Nej, nu har de två. Oj. Nej! Åh, oh, nej. Jag blev brandstege mördad. Jag tittar inte ens på där jag var. Det var klantigt. Jag ska reklamera min sköld om jag fick sån enemy creep. Herregud. Japp. Det är verkligen inte bra. Ja, de har inget bra gear, de här creepsen, alltså. Det är ju ett som är säkert. Det är lätt grå. Ta halva livet med en sån här hard swing med 20-åki. Känslar. Shit. Så vevar det igen. Ja, executions. Fan. Så jävla mycket skada med den här. Alltså. Level up. Det låter som att enemy creepsen säger en grej på japanska. Ja, det gör de. De som är just, och jag tror att det är samma sak som Guy säger i Street Fighter 4 när han förlorar. Han säger muneng, som betyder profound sadness. Det är så närmast översättning. Det känns nästan som att det är en grej då, att de har... Ja, nästan.
här som en tribute. Jävlar vad du kom in och köttade där. Pam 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 pam. Oh, det är två bakom oss. Ah, Shugoki i mag, i ry, vad heter det? I sidan. Aj. Fuck, ry. Aj, oh. Nu är det bara Shugoki kvar. Ja då! Fick honom med en execution som sista. Chris Kås ska undra om jag pratar finska. För att undra om du är så finsk som ditt namn antyder. Namnet är finskt. Kul att bli där. Anakin var här någonstans på Hosame. Fy fan. Hur är din finska egentligen? Försvinner med åldern mer och mer. Ja. Jag menar, du är ju i Finland då och då liksom. Ja visst, men det är typ så här. Enklare samtal med farmor och sånt där är jättebra, men titta på Yle och lyssna, försöka hänga med i typ så här nyhetsanalyser och sånt, det är ju, det har aldrig funkat. Ja. Det är så här vardagsfinska, men det försvinner. Chris Kosk, det låter som någon så heter Christian Koskinen kanske. Ja, eller hur? Koskinen är ett vanligt, det är ett vanligt namn. Koskinen, jo, Keskinen heter farmors släkt. Ja, okej. Okay. Ready up, Peter. Ja, oh, men shit. Ja, jag är snart väl 14 nu. Fan, jag det sticker iväg det där. Jag ska bara kolla mina... Jo, men fan, jag har longbow här nu. Ska jag testa longbow på Shugoki, hur den funkar. Fett coolt. Jag gillar modellen för botten där som håller svärdet längs med armen. Mm. Ja, men det ser ut där riktigt så här. High concept duel stance. Japp. Vem slåss så? Ja. Men det kanske man gjorde. Jag vet inte. Jo, jag tror att de har sett det, att de har typ åkt på såna när det är så här massivt nördiga människor som håller på med actual sword combat. Ja, men som så här blankvapen. Precis, blankvapen som inte är svässade och sånt där. Ja. Det finns ju mycket filmer med sånt från typ kontinenten. Det är sjukt att Chris Kosk heter Christian Kol. Koskinen. Jag har känsla för det där med. Ditt Finlands, your Finland sense was tingling liksom. Han kan inte heta, han kan inte heta som Christos Koskinen. Bra där, bara veva på när jag har baxen. Det är oklart om jag stack dig i ryggen eller om jag stack fienden. Och... Vad gör bottarna nu? De bara slipper göra i. Ja, jag vet inte vad de kommer. Man kan ju som sagt inte välja svårighetsgrad på botten heller, så vi får liksom ta det här. Våra två bottar är ju döda också liksom. Revive en bot då. Bot revive is best revive. Bot revive. Rawr. Lost his own seed. Jävlar, den här uppladdade tanken är ja, helt brutal. Den ja. Åh! Oh! Den där har jag inte gjort innan. Hur gjorde jag den? Åh! Oh! Nu har jag hittat något nytt. Jag vet inte hur det är ett coolt move. Ja, jag tyckte Peter många knappar samtidigt, men jag lyckades återskapa det två gånger, så jag misstänker att jag möjligtvis kan göra det tredje gången. Alla knappar. Yep.
all buttons. Kom då. Du vågar inte komma ut på bron. Jävla fegis. Aj. Jag tänkte jag skulle göra det igen. Och sprang rakt in i tre svärdshugg från vad han nu heter. Inte Kensei den andra. Orochi. Ja, fan. Osman skriver att vi borde köra one on one. Det borde vi faktiskt göra. Du är mot varandra. Ja, det borde vi faktiskt göra. Avsluta med det då. Ja, det får vi fan göra. Går det bra? Inte första gången. Självklart en Kensei också. Fuck. God damn, han är så snabb. Vad kan han? Nu minns jag inte hur jag gjorde det där coola movet längre. Fan! Det är skitcoolt. Nej, lyckas inte. Nej, jag vinner. Nu får vi ta lite points. Oh shit. Bottarna var ingen bra den här matchen nu. Nej, ja, deras Kensei var ju... Men han är mitt kryptonit som vanligt. Ja. Oh! Då kastar de in i mig nästan. Jag vill göra min coola move igen. Fattar inte hur jag gjorde. Ah, ja, den här får duga. Yes, in i elden. Oj, vi kanske skulle plocka lite... Funkar han? Ja. Ta den här jävlar. Nej, det är två mot mig. Fuck. Ja. Blä. You captured zone C. Så ja. Nu har vi alla zones. Det är bra. Alla. Alla. All units. Nej, det är Halo Wars. What the fuck? Oh, vi kan kasta spjut. Jag älskar spjutet. Jag vet inte om vi kan kasta spjut på. Var är de någonstans egentligen? Borta vi ser här. Jag har en Kensei här som jag behöver. Eller A, förlåt. Så gör man. Det var Kensei igen. Nej, fan Kensei. Jag är här. Har de två Kensei? Nej, det var ju våran Kensei. Jag tog det på. UI:n försvinner ju när man är, eller så här. Pilen skriver att jag måste ha mer stamina-kontroll. Nej, skitsnack. Ja, det är typ det jag kör på min Shugoki stamina regen gear. Han har slut på två stycken heavy attacker. Ja. Så bara kasta ut den här jäveln så. Så de som har sett mig spela Dark Souls vet ju att jag inte är jättebra på stamina conservation liksom. Det är inte min grej. Det är två mot mig. Det går inget bra alls. Vart är du? Jag springer bort med sten nu. Två har dem efter mig. Jag kommer. Kolla mig. Kan säga död. Nu ska jag... Döda inte. Nej. Fan också. Så
Såg den här pilbåg honom. Ja, ah, gjorde det. Jag rössar. Gud. Åh! Oh! Nej! Och nära att du slängde ner mig också. Så. Sådana jävlar. Är du här? Ja, de. Ibland så bara drar de så här som strays, alltså creepsen. Man hittar den liksom någonstans. Bara, hej, vad gör du här liksom? Dör med dig. Ostman undrar vad vi ska göra för spel annars. Jag tycker om att spela Overwatch. Jag har ju inga regelbundna spel. Eftersom jag spelar så mycket. Eller så här, jag har så många spel som jag recenserar hela tiden. Så jag har ju inget sånt som jag återkommer till. Jag har återkommit ganska mycket till Hitman på sistone. Och jag tar en någon challenge här och där liksom. När det är någon... Oh my god, what the fuck? Vad händer? Ja, så jävla bullshit där. Och verkligen klubban gick rakt igenom en fiende för jag stod i. Ja, dåligt. Trappa. Fan, nu rallyade de bara för det. Motherfuckers. Ja då! Så. Ja, var du här uppe? Jag är här. Du dödade precis en. Bara får upp lite hälsa. Så. Ja, vad fan, jag har ju både spjut och eldflaska. Varför använder jag inte dem? Jag har två stycken här borta med mig. Chopp! Nu har det bara en. Fan, nu är vi också... Nu är det 1000 jämt här. All right. There we go. Fan, nu har vi inte 1000 längre ens. Jävlar, vad fan var det? Flödigt creeps här. Här behöver jag kanske inte nu. Där kommer en jävel. Vänt till! Jesus. Ah, så ja. Ja. Nu är de bara en kvar. Oj, det ligger någon och fladdrar. Team is breaking, stand and fight. What the fuck är nu där uppe? Ja. Var är någonstans? Jävlar, de spår. Så ja. Och jävlar, helt blodig hela jag. Ja. Ja, vet. Yeah. Ja. Oh. Retrieving data. Ska vi köra en duell lokalt sen då? Ja. Nu jävlar. Det här kommer jag aldrig gå. Nej, jag vet fan inte hur det går heller. We're sorry, our servers. Så ingen expo, ingenting för den här matchen? Nej. Kul, tack. Schysst. Bra. Quit with group. Yep. Kuk. Spel. Hallå katta. Vad group? Players player. Ja. Yeah. Men det står requirements not met. What? Nu då? Require, vadå? Group size 1. Group leader only. Vänta. Social. Leave group. Men frågan är om... Nu stack jag från grupperna. Men frågan är då om... Nej, cancel matchmaker. Vad fan? Måste vi köra custom match kanske? Om du bjuder in mig. Och sen starta en custom game. Eller om jag bjuder in dig. Custom match. Game mode.
Ja, one versus one. Vi får exp senare för den här matchen som bröts. Det känns ju bra i alla fall. Bra, bra. Mm. Han kör rätt många matcher då som han inte fått exp för. Ja. Yep. Bjuder du in mig? Jag ska... Nej, vad fan vad jag gjorde nu. Nej, vad fan gjorde du nu? Nej. Social. Jag tittar här på lite olika... Nej, vad heter det? Ja, titta. Plupp. Plupp. Father of Knives has invited you to a game. Mitt enda val är att inte acceptera. This game. Jag tror att de har problem med servern överhuvudtaget. Det kan vara så, kanske. Jag testar att bjuda in dig, så får vi se. Ja. Nu ser du ut att vara offline. Men vi testar. Warning, cannot invite offline players. Okej. Ah, ja. Det blev så problem med det. Ja, alla andra som var... Ja, man ser också att player countet var liksom för en liten stund innan den här matchen var det typ 59 000. Nu är det på 38 000. Jag vet inte om någonting hände där kanske. Så jag kan inte bjuda in dig nu heller. Nej, det ser ut som att jag är offline eller? Ja. Ja. Jag misstänker nästan... Känns det alltså som att servrarna gick åt skogen. Jag ska testa och se om jag kan liksom gå med någonstans. Mm. Jag bara testar Dominion player versus player. Se om det går att joina någonting. Gjort. Mm. Annars kanske det var så att det... Jag kan inte ens customisa karaktären. Aha. Ja, det kunde jag. Jag vet inte om det är så att servrarna kanske gick åt pipan. Pipan, ja, kanske. Pipan. Verkar som att de har lite issues. Ja. Vi får skjuta upp den duellen då kanske. Den kommer de aldrig få se. Så den som förlorar måste bjuda den andra på en öl, var det? Mm. Ja, just det. Men för en öl kan jag göra. Men det kan vi kanske spelar igen. Det var problem med service eller dagens. Ja, precis. Jo, det kanske har varit så. Mm. Ja, vi har ju haft ganska mycket problem bara här liksom. Ja, nu kommer jag inte ens ut. Nu försöker jag ladda min character creation. Jag får inte ens klicka ur den liksom. Ja, men shit. Ja, jag verkar ju i alla fall kunna komma åt min karaktär, men jag kommer inte åt några servrar. Nej, jag quittar till desktop, ja. Ja, ja. Så går det. Så kan det gå. Mm. Ja, precis. Nu försöker jag dismantla någonting. Och det bara står och laddar. Mm. Det verkar inte gå så bra. Men, det är ett tecken. Ja, ett tecken på att jag snart ska gå och lägga mig. Jag ska upp och jobba imorgon. Det ska du också. Men jag behöver inte kliva på en typ 9 så att jag har Okay. Ja, jag börjar 8 så jag får i alla fall gå upp 7. Okay. Sugigt. Mm. Kul att ni har tittat. Ja, fan. Det var svinkul. Tack så mycket för att ni hängde på. Så, det var ju... Fan, vi vann den här 2v2 ändå. Det var gött. Ja, det var jävligt nice. Och så jag gillar våra... Fan, vad fina... Det var en pro-stream. Fan, jag ser pro ut. Bra stream, dubbel stream. Vi får köra lite fler sådana grejer. Ja. När det kommer... vad fan har vi för spel på framåt här som vi kan göra sådana på? Jag vet inte. Kanske kommer inte Switch och Zelda nu liksom. Men det är ju så långt ifrån ett multiplayer-spel man kan komma. Samma sak med Horizon är ju... Men, du, herregud. Om vi bägge två fixar Ghost Recon till Wildlands till det här så kan vi köra det. Ja, just det. Den betan är ju igång just nu, men den sket vi för att vi visste inte om man typ var tvungen att vara 4 liksom, om det skulle bli skittråkigt att vara 2 eller något sånt. Jag vet inte. Men fuck that shit. Tack som fan allihopa och tack Peter. Tack. Fan, tack Niklas. Ja. Vi ses sen.